Pappa och jag gömde oss ute i skogen. Långt bort från alla andra människor. För att världen är en väldigt farlig plats. Du vet att jag älskar dig. Och för att jag är en väldigt farlig människa. Egentligen började allting långt, långt tidigare. Ute i skogen, långt bort från alla andra människor. För att världen är en väldigt farlig plats. Och för att jag är en väldigt farlig människa.